Ja, den är för jävla bra den låten. Damn. Hur mår ni? Dags för en skål. Jag tänkte, jag har ju lärt mig mycket snapsvisor från Norrland nu när jag har gift mig med denna man från Töre. Men jag tänkte jag skulle utbringa för er en snapsvisa från Gotland. Skulle det funka? Nej, säger vissa, men skit i dem. Håll upp det ni har då. Är ni beredda? Det handlar om ett utedass. Så här går den. Är ni med? Astodass har ramlig hopp. Auen star och lutar. Låt oss ta en sop där till och se hur allting slutar. Skak! Nu kör vi!